Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag har jag min kompis Elina med mig. Hej. Elina är utbildad makeupartist och jobbar som makeupartist på en daglig basis. Det här är min fula hund. Och idag så ska Elina sminka mig. Och jag vet inte riktigt vad Elina ska göra. Det kommer ni snart få se. Elina vet ju vad jag gillar att ha för smink på mig. Och jag vet vilken typ av makeupartist Elina är. Så att det kommer nog antagligen bli någonting som ni inte har sett på min kanal simla ofta. Känns det bra? Ja, känns bra. Bra. Ja. Har du någonting annat som du vill berätta om dig eller ditt kit etc. innan vi kör igång? Nej. Nej, det behövs inte. Nej, det går jättebra. Ni hittar Elina givetvis på Instagram. Jag flikar in henne här så ni gärna får gå och följa henne givetvis. Men då tänker jag helt enkelt att vi kör igång. Ja. Okej, vad ska du börja med? Jag kommer börja med att preppa huden. Yes. Och då kommer jag använda MAC, vad heter den? Softening Lotion Spray. Mm. Aldrig testat. Nej. Och Natural Radiance Primer. Har jag kommer mixa de två. Mm. Så jag kommer köra sprayen först och sen primern ovanpå och mixa ihop det. Blenda. Så den är ganska blöt, till skillnad från typ Fix Plusen. I love that. Väldigt behaglig spray tycker jag. Ja. Hur skulle du, jag vet att det är väldigt många av mina följare som gillar strobe cream. Mm. Mig inkluderad givetvis. Mm. Hur skulle du säga att den här skiljer sig från strobe creamen? Alltså strobe creamen har ju inte lika mycket primer effekt i. Nej. Så där är ju Natural Radiance mer av en primer än vad strobe cream är. Sen ger ju strobe creamen de här liksom pigmenten. Och det har ju inte Natural Radiance eller sprayen. Utan det här är ju bara ren fukt. Och jag vill att huden ska kännas lite stickig. Jag känner ju vad du menar, skillnaden. Jag som älskar strobe cream använder ju den som en primer. Jag kan använda den utan någonting över också. Men den här kändes ju mycket mer stickig liksom. För er som inte vet det, Elina jobbar ju på MAC och har gjort i hur många år? Jag är inne på mitt femte. Femte år. Så du kan ju deras produkter väldigt bra. Så jag kommer fråga mycket om dem givetvis. Men du jobbar ju också som frilans, så det är, du jobbar ju inte bara med MAC. Nej. Men mycket MAC. Mycket MAC. Det blir mycket MAC automatiskt. Så är det såklart. Men sen är det givetvis att det blir annat också. Ja. Låter du den sjunka in? Låter du den en liten stund? En liten stund. Ja. När du gör det här då, när du har en vanlig bokning, gör du det här i samma steg som hudvården och låter det sjunka? Ja, ja det brukar jag göra. Jag brukar liksom peppa huden med hudvården först och sen direkt på med de här och låta det sjunka in tillsammans och bara låta det sätta sig. Och medan jag låter det sjunka in så brukar jag oftast göra typ en liten plan i huvudet på vad jag vill göra i basväg liksom. Jag fattar. Ja, då går vi vidare med bas då. Ja, så jag har mixat MAC Face & Body i färgen N1 och lite utav den vita. Och den finns bara i Pro Store att köpa. Men den är supersmidig om man vill ljusa upp en foundation. Finns den på nätet? Aha, ja, det gör den. Vad är det då? MACcosmetics.se va eller? Ja, precis. Ja. Precis. Just det. Det är det. Ja, vad är det för pensel? Vad skön den var. Det är MAC 127S. 127? Yes. Mm-hmm. Och den är en sån duo. Det var det jag såg. Ja. Jag har aldrig sett innan. Tror jag. Den är väldigt trevlig. Den känns så bra på huden i alla fall. Ja. Jag gillar att man kan bygga upp basen lätt med den. Så de liksom lägger inte på för mycket. Och så kan man lätt bygga upp. Det här blir roligt tycker jag just med Face & Body, eftersom inte det har varit en favorit hos mig. Vi har ju pratat om det här när jag och Elina bara har hängt liksom. Att det är ju liksom inte en favorit foundation hos mig. Visst, jag gillar mycket smink, visst, men jag gillar ju också när basen ser riktigt, riktigt, riktigt flawless ut. Och det gör den ju tydligen med Face & Body, säger Elina. Men jag vet inte om jag tror den är. Så vi får väl se vad som sker. Ja, alltså den är ju väldigt tunn i täckningen. Så det... Jag tror att det är många som förväntar sig när de testar den att den ska täcka mycket mer än vad den gör. Och naturligt då tycker jag att den kanske inte blir så bra för att man inte får den här fulla täckningen direkt. Men det handlar bara om att man behöver bygga upp den liksom ordentligt och
Kanske använda lite concealer ovanpå eller. Mm. Så. Det ska bli spännande att se hur du får till i slutet. Jag ser ju typ ingenting vad du gör. Vi har ju viewfinder på kameran, men den är ju så här liten, typ 2 meter bort. Så att jag ser ju verkligen ingenting. Det blir en överraskning sen när vi är färdiga. Så det blir roligt att se. Ja. Och jag tror att du och jag är väldigt, väldigt olika som makeupartister. Alltså jag tror verkligen det. Vi skulle kanske klara av att göra samma saker. Det tror jag kanske. Alltså säg att någon ger oss en utmaning att den här looken ska ni göra, go! Ja. Men om vi får välja själva, här ni ska göra soft glam eller whatever på en brud. Jag tror att vi gör väldigt, väldigt olika saker. Säkert. Men det är ju det som jag tycker är nice också. Med olika makeupartister är att alla gör olika saker, alla har sin egen stil. Och det där tror jag också är viktigt att nämna, för det vet ju inte de. Vi har ju läst samma utbildning med samma lärare. Yes. På samma skola. Yes. Bara att Elina är då några år före mig liksom. Ja. Så, ja, jag tror att det är väldigt intressant tror jag, hur man sminkar sig på olika sätt. Ja, men absolut. Och det, alltså, även om jag tar med mig såklart mycket från utbildningen, så är det ju andra saker man lär sig medan man jobbar och sådär också, både privat och när jag jobbar för Mac. Ja, definitivt. Alltså så att det blir ju, man hittar ju de där små guldkornen som man själv tycker väldigt mycket om, och sen applicerar det till sin egen teknik. Och det är klart att du och jag kommer ju inte ha samma guldkorn. Nej, absolut inte. Absolut inte. Så till exempel någonting som är ett ganska big no-no inom utbildningen är ju just att inte använda några händer. Mm. Om Erika ser det här så skulle hon döda oss. Ja. Nej, men så är det ju. Jag jobbar också lite med, eller ganska mycket med händerna. Ja. Alltså, ja, och i coronatider eller inte så är ju handhygienen det absolut viktigaste. Absolut. Så att, ja. Och då kan jag ju påminna att jag har tvättat händerna och jag har spritat händerna. Ja. Och jag har dubbelkollat. Ja. Så det är lugnt. Så. Nu kommer jag använda Waterweight Concealer från MAC. Och det var i färgen NV15. Och 270S-borsten. När du lägger på den här concealern nu, Elina, så tror jag att alla mina följare, inklusive jag själv, vi skulle vilja ha en genomgång på färgerna. Kan du snälla berätta för mig? Med NC och kör en snabb genomgång. Du får 35 sekunder bara. Nej, vad ska jag? Nej, vad ska jag? Men berätta gärna om färg. Du vet, det är ju inte logiskt någon jävla stans. Ja, jag kan säga så här. När jag började på MAC så var jag jätteförvirrad. I och med att NC står för Natural Cool och NW står för Natural Warm. Och det gör det i själva, alltså det är det de heter. However, NC är mer gyllene i tonen medan NW är mer rosig i tonen. Det man ser skillnaden på, vilket tog mig tid innan jag insåg detta, innan jag fick en genomgång på detta, var att det syns tydligare i de mörkare nyanserna. När du ser liksom dem jämte varandra och du ser till exempel om du lägger ut lite på typ ett vitt papper så ser du själva undertonen på, och då är ju faktiskt de mörkare nyanserna, de är kallare i NC och de är varmare i NW. Så att det är... Hej! Du har en nyfiken hund. Ja. Ja. Så det är ju faktiskt så att NC är kallare och NW är varmare, men de ljusare nyanserna tycker jag är lite tvärtom. Så de skiftar ju någonstans där när de alltså, börjar mörka liksom. Jag som är neutral, eller relativt neutral, jag vet att det där är ett begrepp som inte alla köper 100%, men jag tycker ju, även när jag har varit på färgmatcherna som är hos dig eller dina kollegor eller vad som helst, eller jag bara går dit och köper massa färger, whatever. Ja. Då, jag kör ju varannan gång, NC, varannan gång, NV. Ja. Det är så här. It works. Och det funkar, det är det som är så sjukt. Och jag tycker bara att det är så jävla oklart system. Jag förstår det, det är många som tycker det. Ja. Jag tyckte ju som sagt också det, i början. Men nu har jag lärt mig. Bra, det var den genomgången de behövde tror jag. Jajamän. Använder du aldrig svamp till concealer och så? Du föredrar borstar? Eller är det bara en vad ska man säga,
än det du har valt idag. Preferens. Liksom. Ja, preferens. Ja, precis. Jag använder nästan bara borstar och fingrarna faktiskt. Det är sällan jag använder svamp. Just för att jag tycker att de suger upp så mycket av produkten. Mm. Jag kan tycka att ibland så är det lite oklart hur mycket de suger upp. Medan jag med penslar vet hur mycket de kommer suga upp beroende på hur kompakta de är. Så att då kan jag liksom välja själv vilken täckningsgrad jag vill få på en produkt beroende på vilken pensel jag använder. Jag fattar. Så det är sällan jag använder svampar. Sen är det klart ibland så. Beauty blenders. Nej men jag kan i alla fall uppskatta både svampar eller alltså alla olika typer av svampar och så. Inte så mycket för flytande produkter gillar ju jag. Du använder ganska kompakta penslar tänker jag. Jag använder mycket typ puderpenslar till flytande grejer. Det gillar jag bättre. Jag vet det, inte det gör jag med. Dock beror det på vilken produkt jag använder. Ja, förstår det. Så till exempel nu när jag använder lite tunnare liksom täckande produkter så använder jag mer kompakta penslar för att få ut lite mer täckning i dem. Men ja. Jag hänger med. Och då har jag blandat lite face and body till då. Med lite mörkare den här gången. Så nu har jag blandat N1 och C7 tror jag det var. Jävligt fin färg. Ja, väldigt fin färg. Så det här blir bronzer. Blir det. Nice. Yes. Så jag älskar ju att arbeta med kärnprodukter. Jag tror också att vi är ganska olika. Ja. Alltså jag använder också mycket kärnprodukter. Men jag tror när jag tittar på ditt bord, för hon har ju ställt upp sakerna här, då är jag ju så här, ja, det är mycket krämprodukter. Det är mycket kräm. Ja. Så jag tänkte faktiskt idag att vi nästan bara ska använda kräm. Just för att jag vet att du inte gör det så mycket. Speciellt inte här på kanalen. Ja, men det är ju väldigt stor skillnad hur jag sminkar mig själv och hur jag sminkar andra liksom. Så det är ju verkligen en stor skillnad och det kan inte jag punktera nog hur stor skillnad det är. Ja, men det är för mig med. Ja, men jag är ändå väldigt sparsam med kräm. Ja, nej, jag älskar ju krämprodukter. Och jobbar jättegärna mycket med kräm. Men det tog mig många år innan jag gjorde det. Nej, och det jag tycker, alltså det jag tycker med just krämprodukter, när man arbetar med typ bronzers och så, är att det ser så naturligt ut. Det ser verkligen ut som att det kommer inifrån. Och det är ju någonting jag älskar. Nej, men det är väl det fina. Alltså jag gillar ju verkligen att jobba. Det här steget, hittills så jobbar vi nog på ganska mycket samma sätt. Flytande foundation, flytande concealer, flytande skulpteringsprodukter överlag gillar jag. Att jobba i dimension, det gör jag väldigt, väldigt mycket. På alla. Det finns, jag gör ingenting annat. Utan sen kan jag använda olika foundations, olika concealers, olika produkter. Men det är ändå, principen är densamma. Ja. På sånt här. Jag gillar också, det är ju också någonting som jag älskar. Och det är att jobba med samma foundation fast i flera färger. Ja. Eller så. Det är ju ett måste tycker jag. Jag skulle ju typ inte kunna inte göra det. Nej, och det, jag kan faktiskt tycka att just face and body och arbeta med den i mörkare toner för att skapa lite dimension. Det är typ en av mina favoritprodukter att göra det med. För den går så enkelt att liksom lägga lager på lager utan att den blir kakig eller för liksom för mycket. Så det kan jag nästan göra på vilken typ av foundation som helst. Så kan jag använda den ändå. Om ni undrar vad det är för små tappande tassar, så är det Harley som inte riktigt vet varför Elina är här och bråkar med oss. Det är lite oklart. Eller framförallt så undrar han nog varför vi inte gosar med honom. Ja. Det är väldigt oklart. Som sagt, det ska bli väldigt spännande att se hur den här basen blir mot vad jag brukar ha. Ja. Är det något tunnare än vad du brukar ha? Det känns ingenting. Du skulle lika bra bara kunna ta hudkräm just nu, känns det på mitt ansikte. I like it. Ja, bra. Men det där är, tycker jag också, det där är en av de här grejerna som jag börjar växa in i mer och mer. Ja. Alltså jag gillar ju cakeface för jag gillar den looken. Och sen får folk tycka vad de vill, men jag tycker ju om att se sminkad ut. Ja. Och mycket.
också. Jag gör verkligen det och jag förstår att det inte är en look som alla går efter. Men samtidigt så finns det ju något så himla fint i en helt flawless bas. Absolut. Så att, men jag, ja, jag gillar som sagt att se sminkad ut. Ja, alltså jag håller med dig och jag var precis likadan på mig själv. Mm, jag sminkade mig själv liksom, fram tills kanske ett år sedan. Mm. Och först då så började jag, alltså började jag tona ner och ändra mitt sätt att hur jag sminkade mig. Och använda mycket mindre produkter, eller mindre och mindre, det är väl fortfarande lika många, men, men på ett annat sätt liksom och en annan typ av täckning i det. Jag förstår. Vet du vad det mest oroväckande på hela ditt bord är? Nej. Du har inget puder framme. Nej. För jag ska inte använda något puder. Panik! Ja, nej. Ja, nej. Nej, jag har sagt till Lina att hon får göra precis vad hon vill. Precis på hennes sätt. Tack. Ja. Så jag snäppte. Jag bara... Panik. Kreativt. Ja. Bara utlopp. Så. Visst är det så? Ja, det är det. Då ska du gå vidare med rouge. Ja. Ja. Vad blir det då? Danessa Myricks, Myricks, jag kan aldrig, jag vet inte hur man uttalar det. Danessa Myricks hade jag nog sagt kanske, oklart. Ja, i alla fall. Vi som vet, vi vet. Colorfix i... Creme brulee var det. Creme brulee, yes. Jag kikade på förpackningen när hon hällde upp. Ja, nej men som sagt, nu använder du en ganska hård packad pensel igen. Och det här tycker jag är intressant igen. Jag hade aldrig valt det till ett rouge. Och det där är så kul, och jag fattar att man som makeup artist gör man inte alltid samma sak. Man har olika penslar och penslar blir skitiga. Och man har olika underlag och hudtyper och så. Men det är bara, jag tycker bara att det är så intressant hur du gör en del saker som är så här. Jag skulle aldrig, jag hade hellre använt fingrarna från start än att använda en hård pensel, förstår du? Eller jag hade använt en servett. Alltså förstår du, jag hade liksom aldrig. Det är sista penseln jag hade använt liksom. Ja. Men det är just för att jag vill ha en jämn spridning på rouget. För de här krämerna är så otroligt pigmenterade. Så jag duttar ju av jättemycket utav pigmentet på paletten. Och sen liksom duttar på det lite lätt. Och hade jag gjort det här med fingret så hade jag inte kunnat torka av fingret så pass mycket. Nej, så att jag hade fått för mycket pigment. Jag förstår. Så det är utav den anledningen. Sen hade jag absolut kunnat arbeta med en fluffig pensel på det här också. Men jag vill inte störa basen för mycket under. För jag vet att jag har lagt ganska mycket concealer precis här. Och då vill jag ju liksom inte dra upp den. Och det här tycker jag också, jag tror att du gör någonting nu kan inte jag se mig, jag kan absolut inte se såna här saker. Jag tror att du använder också väldigt mycket mer rouge än vad jag gör. Ja. Och det är jag, det gör jag generellt, tror jag, ganska lite rouge på kunder eller mig själv. Eller när jag sminkar mamma på innan fest, alltså förstår du? Det spelar liksom, jag tror att jag generellt använder väldigt lite rouge. Och det är någonting som jag egentligen tycker så mycket om nu. Ja. Jag har verkligen börjat tycka om, men jag får inte för mig det, jag gör det bara inte. Så, ja. Alltså jag älskar rouge. Mm. Jag gör det. Tycker det är otroligt fint. Mm. Och just med den looken jag kommer göra idag så vill jag ha mycket rouge. Mm. För att den kommer tonas ner ändå sen. Mm. Med tanke på vad jag ska göra till. Jag är rädd. Så jag kommer dra upp den lite högre. Nästan upp i tinningen också. Yeah. Ja. Det skulle jag också säga. Det skulle jag inte göra om jag... fick betalt. Alltså jag vet inte, men det där är såna där grejer, du vet, att man, det där är vanans makt. Det finns få saker som jag ändrar på, ingenting, förstår du? Jag tycker om att ändra saker, tycker det är kul. Rouge är en sån grej, den ska vara där den ska vara. Bråka inte med den. Och det är samma sak, läpppennan ska vara där den ska vara. Det spelar ingen roll om Kylie Jenner är inne den här veckan eller om vi, du vet, ska ha supersmala läppar eller mörkant. Det där är såna där grejer, det skiter jag fullständigt i. Det där ska liksom vara man, du vet, med symmetri och du vet så här grejer så. Men allt annat kan jag typ så här winga, vad passar bra, vad så här. Men rouge, I think not. Jag vet inte, jag tror det är för att vi, alltså, jag älskar ju editorial, jag älskar avantgarde och jag älskar det här kreativa med makeupen. Och där tycker jag att rouget spelar så stor roll. Och den kan se ut på så många olika sätt. Och jag gillar det uttrycket. Ja, jag fattar. Liksom. Som sagt, jag sa åt henne att hon fick göra precis vad hon ville. Så att det är lika bra. Då gör jag det. Du är inte svår så. Ha, vad gör vi nu då? Nu gör vi ögonskuggsbas. Just det, så ser man alla dina rötter. Ja. Det var så här när...
Ja, välkomna till mitt hål. Ha, berätta vad du ska göra nu. Blunda. Jag ska blunda, ja. Ja, du ska blunda. Så jag lägger Mac 24 Hour Base. Som är en genomskinlig ögonskuggsbas. Mm. Bara för att ha en liten grund. Men den har ju ingen färg då. Så den syns absolut ingenting. Utmärkt. Ja. Aha, ja. Då är vi igång igen. Yes. Så nu kör vi samma färg som jag körde på rouget. Kommer jag köra lite grann på ögonen också. Bara för att ha den som en övergångsfärg. Mm. Till vad vi ska hitta på sen. Så himla secretive. Använder du aldrig puff på ditt finger? Nej, jag gör inte det. Nej, förlåt Erika. Nej, men du är väl din egen makeupartist. Jag bara, det är en del vanor som man som makeupartist blir lite kränkt över, vet, att andra människor inte gör. Ja. Och det där är en sån grej, att människor kan sminka utan en puff på fingret. Jag kan inte. Jag bara... Ja. Det är ju för att vi får ju inte använda puff på jobbet. Och jag frågade om detta i början när jag var nyanställd då. Liksom frågade varför vi inte sminkar med puff. För jag var ju också upplärd till det liksom. Mm. Och tyckte ju då att det var fantastiskt jobbigt att behöva göra det utan. Lära om sig liksom. Ja. Mm. Och då sa de det liksom att ja, men ska vi sminka med puff så måste vi ju också tvätta av den mellan varje kund vi har. Och vi har väldigt mycket kunder. Och vi lägger ju väldigt mycket makeup på kunder som vill komma in och prova och sådär på Mac. Så att vi har inte tillräckligt många puffar så att vi ska hinna tvätta det. Så man får bara lära sig att hålla en bit ifrån liksom. Och det tog väl kanske en månad och sen var jag van vid det och sen dess har inte jag använt puff faktiskt. Nej, jag förstår. Jag fick ju, när jag har jobbat i butik nu då, så har ju jag haft med mig en hel hög själv från mina egna. Ja. För att vi har inte heller haft det såklart givetvis. Att det är ju inte så att mitt jobb kommer att förse mig med 15 puffar och ha rullande liksom. Nej, exakt. Men jag la dit en hel hög själv för att jag bara, alltså jag måste ha det. Ja. Sen ibland kan jag märka att jag lägger, och det kommer ni säkert se sen också, men jag kan lägga liksom typ livnagen emot. Och stödja på det ibland. Men mycket mer än så gör jag inte. Utan det är ju mer i den här tummen liksom som jag får rösta. Det här är ju också nackdelen med att vi nu då är på min YouTube-kanal. Ja. Jag är ju så nyfiken. Ja. Jag sitter och stirrar in i viewfinder fast jag inte ser ett skit. Det hade lika bra kunnat vara åt ett annat håll för jag ser ingenting där borta. Nej. Så, ja. Undrar om du kommer känna igen dig själv sen när du får se dig. Ja, kanske. Det beror på om du sätter på mig lösögonfransar eller inte, för annars kanske jag gråter. Jag hade ju inte tänkt göra det, nej, nu nej, känner jag att jag måste. Nej, du behöver inte, du fick göra vad du ville såklart. Det är bara att jag har ju inga fransar. Ja, men det gör ingenting. Nej. Inte för att nej, vad ska vi göra? Ja, nej, du får göra precis som du vill. Det är väl den grejen som jag är, tror jag, mest bossig med, tror jag. Det är, jag går ju inte utan lösögonfransar. Jo, jag går utan lösögonfransar hela tiden, men när jag har smink på mig så har jag ju alltid lösögonfransar. Ja. Det händer ju inte att jag inte har det. Men jag hade det också förr, hela tiden. Och nu har men du har ju ändå egna fransar när jag tittar på dig. Jag har ju inte det. Nu har jag ändå, nu ska vi inte spoila den videon för det kommer, men jag har ju håller på med fransserum nu. Och till och med nu när jag märker en väldigt stor skillnad så har jag ju fortfarande typ ingenting, förstår du? Alltså, de är, ja. Men jag tycker, alltså du har fransar. Nu kanske jag har det, för att jag har sett fransar. Men jag, alltså ja. De syns ju inte när jag lägger på mascara. När man har någonting annat. Men personligen preferens. Men det gör ingenting. Nej. För den här luckan då. Nu tog Elina fram den svarta krämfärgen och sa att nu tar vi fram det roliga då. Och jag bara kände. Wow. Jag visste. Wow. Men det är ju också sådär, jag brukar ju säga det. Att jag använder ju inte svart för att jag. För att jag inte tycker att det är fint, alltså förstår ni, utan jag använder ju inte svart för att jag tycker det är svårt. Mm, för att jag det är svårt. Jag, på mig själv tycker jag det är svårt, för att jag tycker att jag ser ut som ett spöke för att jag är så blek. Men det är ju en look. Det är ju det, idag är det. Ja, ja. Men du har väldigt mycket rouge idag så att det är väldigt upp mot spökkänslan. Liksom. Jag ser inte det. Men, nej, okej. Jag ser den. Vad bra. Svart är ju då
väldigt, väldigt svårt. Men man lär sig, helt enkelt. Men jag gillar att använda svart, som sagt. Nej men du, är som en, han är som en antilop, du vet, han bara kommer. Nu ska vi se. Sitt. Gud vad hår jag. Så skakar du av lite mer hår. Vi testar och ser man. Nej. Så det här är ju samma produkt då, så det är fortfarande Danessa My Rex. Men, aha, då går vi in på det svarta nu då, som jag är livrädd för då. Och det här är ju då Danessa Myrix. Herregud, det var jag svårt att uttala. Men det, men det är så konstigt, eller inte konstigt, men alltså det är så, det är lite rullar inte, ja, det rullar inte på svenska så bra tycker nej, jag. Nej, nej, det är väl det. Så hennes Color Fix i black. Jag kommer skriva allting som Elina har använt nere i beskrivningen sen. Ja. Ifall att det är någon som undrar något. Och det kan vara bra att veta det med de här produkterna är att de är ju kräm. De torkar matt och de torkar ganska så snabbt när man väl börjar jobba med dem. Så man får vara lite snabb helt enkelt. Men de går jättelätt att blanda ut tills att de har torkat. Sen när de väl har torkat, då sitter de där. Behöver du någonsin sätta dem med pudderprodukter? Nej. Nej. Sen är det ju trevligt att göra det om man vill ha typ en ögonskugga ovanpå också och ha dem som en bas. Men de är ju... Man kan ju använda dem som rouge eller som läppprodukter också. Det är ju verkligen multifunktionella produkter så ju. Ja, man kan blanda bas med dem och sånt också om man känner för det. Ja, du har ju primärfärgerna så jag. Exakt. Jag tänkte säga, har du svart? Men det är ju den du har. För jag tänkte, man behöver ju, för er som inte vet det så, om man ska blanda en hudfärg liksom i, från scratch, man har inga färdiga liksom, då behöver man ju primärfärgerna. Ja. Alltså blå, röd och gul. Och sedan behöver du alltid vit och svart för att balansera ut det liksom. Ja. Och då så tänkte jag, jag ser gul, jag ser röd, jag ser blå, jag ser vit. Jag bara, men har vi sett den svarta? Nej. Nej, så jag passade ju på att köpa några stycken för henne. Och då köpte jag ju primärfärgerna. Och även några lite bruna, neutrala toner också. För det är alltid trevligt att ha liksom. Definitivt. Det är sånt man använder mycket, det kan ju vara kul att ha det. Ja men det är, alltså det är jobbigt att behöva blanda en brun varje gång man vill använda det. Definitivt, det är ju skönt att ha en del såna, vad ska man säga, ja, som man använder mycket. Ja, hur känns de på? Ingenting, eller lite svårt att säga innan man är färdig om man säger. Ja. För att jag tycker det är svårt att säga, även när man sminkar sig själv med sina vanliga grejer som man alltid använder och sådär. Det är ju slutresultatet som man kan känna så här, du vet. Så. Men det känns bra, huden känns väldigt bra. Jag är som sagt torr, även om jag inte är jättetorr just nu. Så är jag ju ändå torr och det tycker inte jag att jag upplever mig trots att de här är matta. Nej. Which I like. Ja men jag förstår dig. Jag fortsätter med min svarta. Vad ska jag göra? Titta neråt då. Titta uppåt. Kittlas där. Det här är bara så sjukt obekvämt. Det kommer jag ihåg när jag läste till makeup artist också. Ja. Man satt ju så mycket modell för varandra och sådär du vet. Och det här steget. Tycker du det är så jobbigt? Ja, nej. Eller? Jobbigt vet jag inte. Ögonen vattnas inte eller så. Nej. Det är bara hela grejen med att man bara... Ja, väldigt oklart. Ja. Jag vet inte. Jag tyckte nog aldrig att det var så jobbigt. Sen är det ju vissa som är väldigt, väldigt, väldigt känsliga under ögonen som verkligen blir superkittliga så fått någon annan rör än dig. Min, båda, två av mina vänner, Evelina och Emily som jag har jobbat med på Makeup Store. båda de har ju jättevattniga ögon som börjar rinna jättefort och jätteenkelt. Det är så kul varje gång. Mig kan man typ peta i ögat och det är lugnt. Och de bara kan man titta på, bara blåsa på dem en gång bara. Och de bara De hade aldrig fixat att jag gjorde så här som du gör nu på mig. Nej. De hade inte fixat det. Nej men så jag har ju ett öga då som är mer känsligt än än det andra. Så det kan ju börja vattna sig väldigt mycket. Så jag vet att när vi satt i skolan så kunde jag sitta liksom med en tops på ena ögat liksom medan de satt och sminkade. Bara för att jag inte kunde hålla tillbaka mina tårar. Vi har en väldigt väldigt nyfiken hund här. Om ni undrar vad det är som låter och hoppar på mig,
så är det hunden som inte finner sig i att inte bli älskad. Snälla, älska min mamma. Jag tror att man ser hans öron i ena hörnet. Det här är ju liksom inte obekvämt. Det är ju bara att man inte är så van vid att någon är typ i ens öga. Apropå i ens öga, går de här på vattenlinjen eller? Jag vet inte, jag har inte testat. Utom de är godkända för det, eller som de rekommenderar. Nej, jag vet faktiskt inte det. Jätteosäker på det, så jag har inte vågat liksom vara där. Alltså oftast... jag kan tänka mig att de kan bli lite torra för det. För att jag har märkt det när jag har lagt dem på läpparna. Det går jättebra att ha dem på läpparna och liksom det känns liksom mjukt och gott så. Men de blir väldigt, väldigt matta och... jag kan tänka mig att på en vattenlinje så kan det bli alldeles för torrt. Ja, men de är då lite torra tror du i ögonen? Jag liksom. Tror det, men ja, jag får väl testa på mig själv. Ja, det är ju bästa sättet att testa någonting. Det är ju att vara kanin på sig själv först. Absolut. Jag är ju också en sån makeupartist som hela tiden håller i typ alla mina penslar i handen. Det är samma hand, även om jag inte använder dem. Ja, fint. Whatever works liksom. Ja, sorry. Så det här kan jag tycka nästan är det viktigaste med när man gör typ en svart sotning eller liknande, att komma så nära fransarna som möjligt, för annars så får man det här fula hålet liksom. Glappet, jag menar det. Det är ju samma sak när man har eyeliner eller vad som helst, att se till att man fyller glappet emellan. Exakt. Superviktigt. Ja. Superimportante. Åh oh, jävlar vad obekvämt. Eller vet du, det är inte Irina som gör någonting fel. Titta ner ut. Åh oh, jävlar, alltså som sagt du gör ingenting fel. Det är bara jag som bara ja. Och titta ner in. Titta ner ut. Jag gillar att jag fortfarande gör mascara munnen fast det är du som gör det. Ja. Det går lättare då. Jag förstår nu vad tanten menar med att vi inte behövde några fransar. För att det är svart sotning. Då vet väl ändå Elina att då är det viktigaste steget att ha fransar. Nej. Nej. Det enda som är bra med att inte ha fransar är att det är så mycket skönare att inte ha det. Ja. Det är ju som att ha på BH liksom. När man har fransar på. Mm. Titta ner ut. Gud, man är så jävla nyfiken, du vet, man bara, jag ska alltid se vad du gör. Ha, vad gör vi nu då? Nu kör vi samma färg som jag har lagt som rouge och som lite övergångsfärg. Den kör vi även som en liten övergångsfärg under. Det gillar jag. Ja, så bara en fluffig borste. En fluffig borste? Ja. Och bara så där. Så det jag tycker är nice med de här liksom krämprodukterna är ju att man kan typ lägga dem lager på lager utan att de bryter isär för mycket. Är du och pillar på dem jättemycket så är det klart att de kan börja liksom lossna lite. Men alltså det går ändå så att bygga ganska mycket. Jag undrar, nu vet inte jag, du har aldrig använt Pillowies eyeshadow base ju. Nej, det pratade vi om. De har ju släppt tillsammans med, du vet, Mitchell, du vet, de har ju släppt med honom, jag vet inte exakt vad de heter, men de ser typ ut som de här tuberna. Och de är som matta varianter utav Pillowies, det är en massa färger. Undrar om de här är väldigt likt dem, jag har inte testat dem. Nej. Men jag vet att Mitchell älskar ju sån här typer utav, som du gör nu, jobbar med krämer och sånt och så. Jag vet att han älskar det, undrar om de är lika de här. Kanske, det skulle kunna vara så, jag var sugen på att köpa dem, om sådana fall så ska vi jämföra dem någon gång. Ja, det tycker jag. Och se vad vi, om vi tycker att de är lika. För att typ så som du jobbar med dem och som du beskriver dem nu, eftersom inte jag har jobbat med dem någonting själva, så tycker jag att det känns väldigt likt i beskrivningen. Jag håller med, det låter väldigt likt, det gör det faktiskt. Ja, det hade varit lite spännande att testa det, speciellt i och med att, alltså jag har inte testat Pillowies eyeshadow base. Liksom överlag, jag har inte testat någonting från Pillowies. Jag har spannat in det många gånger dock och varit på väg att beställa och sen bara nej, kanske inte, jag har så mycket som är lite. Så jag har liksom inte. Men vi kanske borde göra en beställning med en eyeshadow base till det och någon sån där, så kanske vi kan testa. För skojs skull, för du, jag menar, vi kanske tycker att de är väldigt lika, alltså förstår du, vi kanske kan. Let's try it out. Yes. Det har varit väldigt kul. Jag har varit jättesugen på dem.
Jag gillar verkligen den här färgen. Alltså jag ser ju som sagt inte mig själv speciellt mycket i viewfindern, men jag ser på hennes palett vad hon använder liksom, så jag får ju en bild av vad hon gör. Så jag kommer inte bli helt chockad och ingen aning om vad hon har gjort liksom så. men den här färgen verkar så jävla fin. Den är så himla den påminner mig väldigt mycket om ditt hår. Den blir inte som mitt hår och det ser ni ju också att den men, ja det ser ju dem då. Men när jag sitter där och sen när du går mot lamporna så här, ja. När ditt ljus blir ljus, eller hår blir ljusare mot ja. Lamporna då så ser de jättelika ut. Ah, ja. I love it. I'm yes. so excited. Den blir faktiskt, jag kan tycka, alltså den här beter ju sig lite annorlunda liksom på än vad den gör när man lägger den på det vita pappret då. Mm. Ja, det förstår jag. Men så den blir lite starkare och lite mer rosa när den kommer på. Men jag har faktiskt kört den här, jag hade en mörkhyad modell också som jag körde den här på. Den blev lite mer dämpad då i och med att hon har en mörkare hudton under. Så den är, ja, den är väldigt, väldigt fin. Och jag kan tänka mig att det här skulle vara jättefin rouge på en mörkare. Ja. Jag kan verkligen se det. Sen är den, ta fram den och visa tuben åt dem. Så de får se. Mycket så bra. Jag kan göra så här så ser de lite bättre, men det blir bra. Ja. Men den är verkligen så himla fin. Den där gillar jag typ mest hittills. Bara av att sätta dig applicera liksom. Ja, sen beror det lite på hur liksom hur pass mörk man är. Den kan också bli för ljus. Ja, den kan ju helt klart bli askig. Det är, så är det ju. Ja, så att man får liksom vara lite mittemellan. Ja. Sen har jag mixat den med jag tror det var den som heter Chocolate också. Som rouge på en riktigt mörkhyad modell och det blev det låter fantastiskt, ja. Kul! Ja! Vad sa jag? Nu går vi vidare, vad ska du göra nu då? Jag ska använda MAC Fall Slash Maximizer. Och den är ju som en mascara primer. Och den, du hade inte använt den? Nej, aldrig. Nej. Så jag brukar använda den till brynen. Men nu så har jag börjat gå över till att använda got to be Schwarzkopf, gula. Ja, den gula. Den har jag pratat om på kanalen vid flera tillfällen. Och den har jag gått över till att använda nu. Men eftersom jag glömde den så kör vi min gamla trick istället. Så den här produkten brukar jag hålla upp stråna väldigt bra. Det enda som kan vara lite negativt är att den ger en liten typ vit hinna på. Men oftast om man trycker upp brynen som jag kommer göra så försvinner det. Jag har gjort en brynlamering också ju, så att mina är ju ganska lätt att flytta på just nu. Ja men det är så nu använder jag ju då en engångs spoolie. Nej men jag har ju lärt mig då att äta med typ exakt. Men alltså jag glömmer typ bort det två steg in, eller du vet, två tuggor in och så liksom är jag tankspridd och så är det kört. Alltså jag uppskattar fortfarande en mörk läpp och så, men jag vet inte, jag har varit så himla mycket inne i gloss och du vet så, och jag hatar ju, eller hatar det väl ett starkt ord, men du vet, mörka läppstift som är glossiga för att det är jobbigt att ha det på sig, för det tycker jag hamnar överallt. Men det är skillnad tycker jag, som du säger, du har ju inte ett glossy på dig nu, nej, den är bara, ja men jag menar det, men den är ju bara liksom så, och då är det ju, då är det skillnad, men just att ha, och jag har varit så himla inne på gloss, och då vill jag hellre ha något ljusare. Jag förstår det. Men det brukar, alltså det är ju min go to också, om jag kör gloss så kör jag ju nästan alltid en ljusare läpp. För jag orkar inte heller oftast hålla på. Kladdet, ja. Nej. Nu ska Lina lägga mina läppar och jag ser att hon ska ha svart. Men det går bra, det går bra. Det jag skulle säga är, som Lina ska få berätta nu medan hon inte kan prata, det är, jag vet att du får göra vad du vill och du vet så här, det är inte nödvändigtvis någonting, du vet så här, nu ska vi ut och klubba, lalala, du vet så. Det är liksom, det kan vara lite editorial etc. Men du är lite mindre, som sagt, med lite puder och sånt. Och då tänker jag generellt, om vi säger nu att jag ska på bröllop, alltså jag kanske inte ska gifta mig, men jag ska på bröllop eller jag ska på klubb eller whatever. Hur tycker du att sminket då håller uppe utan något puder? Fortsätt. Ja. Berätta. Alltså jag kan tycka att det till viss del håller uppe väldigt bra, speciellt om man kör en bra hudvårdsrutin och man kanske använder primer som funkar för ens hudtyp och så vidare. Harley är bara för mycket. Harley är att slicka på min hand. Himla. Ja. Distraherad. Ja. Men
I swear to God, if these fucking people don't go back to work and get out of my motherfucking house, I'm gonna go nuts. Så jag kan tycka liksom att det håller. Däremot oftast på speciellt bröllop så brukar jag ändå så pudra. Kanske dock inte jättemycket eller så. Mm. Jag lägger puder, men jag överdriver inte med pudret. Om det inte är någon som till exempel har en väldigt, väldigt oljig hudtyp. Så det handlar ju mycket om kunden också, liksom. Vad de har för typ av hy och vad de tycker om för typ av smink också. För det är inte alla som tycker om att ha bara kräm på sig heller. Kappa lite. Så det är väl det. Alltså, har man som sagt rätt produkter under så brukar oftast en kräm hålla väldigt, väldigt bra så länge man låter den sätta sig. Mm. Och det tror jag är någonting som många typ inte gör fel, men kanske inte riktigt tänker på att en kräm måste få sätta sig lite på huden också innan man går vidare. Mm. Det tror jag många gör fel överlag. Hela pudergrejen är ju helt sjuk överlag. Ja, alltså jag kan tycka att hela pudertrenden har gått lite överstyr. Det är inte ofta som jag sätter pekpinnar på hur folk vill eller ska sminka sig. Nej. Men puderdelen med baking och sånt, jag dör. Alltså jag skulle liksom inte, det finns inte en enda hudtyp eller människa eller som jag skulle baka på. Nej, men det finns inte i min värld. Det är liksom inte. Så här. Alltså det är klart att jag lägger puder och jag lägger transparent puder. Ja. Under ögon och så vidare. Men jag hade aldrig liksom lagt den där och väntat med den i 20 minuter. Nej. Och bara, men nu ska vi borsta bort den. Men jag känner inte heller en enda makeupartist som sminkar andra människor än sig själv som skulle göra det. Man kan vara makeupartist utan att sminka andra människor, jag tycker verkligen det. Men om man sminkar andra människor, jag känner ingen som skulle göra det, tror jag. Jag känner ett par stycken. Och jag tycker, alltså, oftast när jag tittar på deras verk liksom, så ser det ser fortfarande bra ut. Men det är också att man missar lite det till exempel när man gör, om vi tar ett bröllop som exempel. Om jag skulle sminka en brud och jag bakar på den här bruden, så kommer det ge flashbacks sen när fotografen tar bilder, för ofta så är det i en dåligt belyst miljö, om det inte är utomhus, och då kör de med skarpa blixtar och tar de bilderna då, till exempel i festlokalen eller någonting sånt sen, då kommer ju hon se ut som att hon har liksom vitt puder både under ögonen och näsa och mun och alltihopa liksom. Det tror jag också, och sen finns det säkert gånger man kan bika med olika typer av puder, så jag skulle inte heller, men jag vet att det finns vissa som gör det Och ändå lyckas bra liksom. Och ändå så lyckas med det, men jag är helt ärligt, jag vet inte hur de får till det. Nej. I don't know. Jag har testat alltså. Jag har också testat många gånger. Ja, och jag känner ändå, nej. Jag ska pussa på Alice så han blir svart i hela hand. Eller blir det? Men glaset ser också ut att ha en ganska speciell konsistens. Ja, det är, jag vet inte hur jag ska förklara det. Jag tycker det är tjockt fast ändå så lättflytande på samma gång. Det är väldigt tjockt, men det är tunt på paletten och så jag vet inte. Nej, men det är svårbeskrivna produkter. Det känns ju väldigt bra på läpparna också. Ja, det är väldigt mjukt. Måste den handla ännu mer? Ja. Nej, men jag tycker det är väldigt liksom nästan silkigt i texturen. Så det tycker jag också är nice, för att ofta när jag har gjort glansiga ögon eller glossiga ögon och lägger glanset ovanpå, så tycker jag att det nästan blir för kladdigt eller för klibbigt. Och så känns det som att ögonlocken liksom fastnar. Så tycker jag inte jag att det här är, alltså jag känner, nu känner jag att jag har ett glansigt lock. Ja. Men det är inte så att jag bara, nej, what exakt. Is this? Nej, exakt. Nej, definitivt inte. Så jag kommer bara trycka på lite till. Det där är som jag och glitter bara, kan vi ha det lite mer? Ja visst, kan vi det? Jag sminkade någon gång sen Elina
Då ska jag göra något glittrigt och cut creasigt. Yay! Jag älskar ju glitter också. Mm. Ja, jag vet att du gör det. Men vi borde göra något riktigt cut creasigt på dig. Det tror jag. För det känns inte, alltså även om du kan göra det, det känns ju som att du gillar ju mer sånt här. Och jag gillar ju mer glitter, eyeliner och cut creasigt och... Det ultra glammiga. So glam. Yes. Mm. Det gillar jag. Det gillar jag jättemycket. Att använda en glansig produkt som inte har någon färg. Exakt. Som en highlighter. Det använder jag ofta. Speciellt på en torr hud typ. Ja. Det är väldigt trevligt. Nu glömde jag ju den produkten hemma också. Men Danessa har ju även en produkt som är, heter Duet Balm. Och den är väldigt fin. Det är nästan som en, alltså tänk dig som det här glosset. Fast den är i en kaka. Och den är fast. Och så när du drar på den så blir det gloss, men det känns inte gloss. Very weird. Vi tar den nästa sväng. Ja. Låter nice. Men den, såklart glömde jag den. Såklart. Synd. Synd. Ja. Men det här funkar också. Ja. Ja. Man ser den. Jag ska visa dem om en stund sen när vi har närmat oss slutet. Eller vi börjar väl närma oss slutet i och för sig. Ja, men det var väl typ färdigt där. Är du färdig? Ja. Känner du det? Ja, är det något du funderar på? Nej, jag tror inte. Jag är spänd på att se din reaktion. Då ska jag flytta närmare och så ska de få se och du ska få se. Okej, den största grejen i alla fall som jag kan säga på en gång är att jag inte har några lösa konfransar. Det är som sagt, jag vet inte, när jag hade smink på mig sist och inte... Jag såg, tittade på själv, jag skulle inte göra det än, men nu gjorde jag det ändå. Åh jävla vilket fint rouge. Visst? Det är ju den bästa delen. Älskar också mina bryn. Alltså jag älskar det här, alltså det här, det är ju väldigt du. Ja. Det här hade ju du kunnat ta på dig. Absolut. Vilken dag som helst. Jajamän. Älskar huden överlag. Tycker den är jättefin. Hur känns, alltså, hur känns det att ha så tunn täckning då? Det är väldigt ovan med. Ja. Att ha en väldigt tunn täckning. Sen är inte jag van vid den här typen av rouge heller, eftersom jag hela mitt liv har jag haft väldigt mycket rodnad. Och jag har mycket rodnad, jag har inte jättemycket rodnad just idag, men det kommer att gå lite. Mm. Och det... Nu syns bara Harley. Vi var tvungna att plocka upp råttan lite. Men, nej men, alltså jag har ju alltid haft väldigt mycket rodnad. Mm. Och jag tror att det är därför som jag aldrig har tyckt om rouge. Och det är ju för att det tar fram det tycker jag. Och så är det inte riktigt så det funkar, för det är olika typer av rodnad. Mm. Och jag tror att det är det största problemet med den här basen. Tycker jag att jag stör mig på att här nere vet jag att du inte har lagt någon rouge till exempel. Och här nere vet jag att du inte har lagt någon, för jag vet att mina rodnader sitter där. Precis. Men det är typ också, om jag bara skulle göra så här. Förstår ni? Att jag verkligen tar bort. För det är framförallt att den rodnaden går ner så här så mycket då. Att det blir inte en rodnad, utan en som sitter hela tiden. Annars tycker jag jättemycket om det. Mm. Men jag förstår det. Alltså jag har ju också en väldigt liksom rosig hy i sig själv. Och min går också liksom från kinden och sen så lite ner här just det. Också. Och det tog mig tid innan jag vande mig vid att se det genom basen. Sen nu så uppskattar jag att kunna se det genom din bas, för jag tycker att det ser mer organiskt ut och mer naturligt liksom. Jag fattar. Men det är klart att det är din vanesak också. Definitivt, men jag älskar läppen. Alltså jag tycker att den är nice, den svarta, men framförallt älskar jag hur du har lagt den. Alltså formen på läppen är svinfin. Och det är någonting som vi pratade om det, jag vet inte riktigt om vi gjorde det när vi filmade eller under tiden som man tar mikropauser. Men jag tycker att det är så svårt med läppar, just på mig själv också, för att jag har lite nedåtgående uppåt läpp som går lite så här. Och det tycker jag är så himla svårt att få till, även på mig själv. Även om det går bättre nu än för några år sedan, så tycker jag ändå att det är svårt. Jag tycker att det är lättare på en annan person i så fall. Men jag tycker att du har fått till det så himla fint. So I like it a lot. Vad tycker du om de glossiga ögonen då? Ja men alltså jag tycker verkligen om det. Framförallt så älskar jag ju färger mellan svart och rosa. Eller den här crème brûlée då och svarta. Jag tycker det är asnice. Jag är lite chockad över hur lite det creasar. I stort sett ingenting. Alltså jättelite precis där som vi pratade om. Eller vi pratade om det off cam, att jag har eksem på mina lock som ni också vet. Men jag gillar det jättemycket och jag gillar ju det mörka. Som sagt, hade jag fått ändra någonting. Och då menar jag inte stylen eller du vet så någonting, det här är ju look i sig. Då hade jag tagit på ett par lösa konfransar och gömt rodnaden lite. Alltså haft lite mer täckning, och då menar jag, det behöver inte vara full täckning för det. Nej. Bara lite mer täckning precis på rodnaderna. Då hade jag kunnat gå ut så här. Jag hade kunnat gå till jobbet så här. Fast jag hade inte kunnat gå till jobbet förresten med den läppen, för att jag hade blivit vansinnig att ta hand om den. Tror jag. Jag tror det.
Men, alltså jag gillar looken. Hade, ja. Säg att jag hade gått på 3 timmars pass. Jag har ingen rast, jag har ingen, du vet, så här. Då hade jag kunnat göra det. Och det tror jag. Ja. Mm. Känner du dig nöjd? Jag är nöjd. Mm, vad bra. Ja. Kom in lite så de ser det. Vad bra. Det här är ju då jättefina Elina. Jag tänkte nu innan vi avslutar videon att du skulle få plugga din Instagram och det. Mm. Kör. Min Instagram är Elina Bath med 2 A och 3 H. Min hemsida kan jag inte. Kan hon inte i huvudet. Mycket bra, jag länkar sånt givetvis. Ja. Alltihop nere i beskrivningen. Yes, och på min Instagram så sminkar jag mest mig själv. Så det är mycket, mycket bilder på mig själv. Men även en del på modeller och på jobb och sånt också. Mm. Mycket utav det jag lägger ut på mina stories är ju mer behind the scenes och sånt. Så tycker man att det är kul att se, så får man hänga där. Mm. Ja. Och där lajvar vi också och dricker vin. Det är väldigt roligt. Det är kul. Det är väldigt kul. Ha, det var jättekul Ina att ha det här på min kanal. Jag hoppas att ni också tyckte det var kul att få en annan makeupartist åsikt och se mig i någonting helt annorlunda mot vad jag brukar ha. Ha en jättefin dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå! Hejdå!